Grattis. Tack snälla. Tack. Tack. Hur känns det här då? Jättebra. Såklart. Det är, ja. Jag är ju tävlingsmänniska, så att för mig personligen känns det superbra. Sen är ju det här ett föreningspris, och jag hoppas att det är många hemma som sitter och kollar och känner samma eufori som jag. Mm. Hur blir firandet ikväll då? Oj, jag har försökt att få ihop en bollturnering på Hasselbacken. Jag har bara varit på två än så länge som varit lite halvskeptiska. Så jag vet inte om det blir något mer firande än så. Ja. Vad har föreningslivet betytt för dig som person? Oh, väldigt mycket. Mina föräldrar introducerade mig till föreningslivet väldigt, väldigt tidigt. Jag var nog en 5, 6, 7 tror jag. Och har hållit på med en mängd olika idrotter sedan dess. Allt ifrån innebandy, segling, hockey, fotboll givetvis, basket. Så det har nog präglat alltså min person och min uppväxt ganska ordentligt, tror jag. Och hur tänker du att ditt engagemang ser ut efter den här vinsten? Nu får man ju blodad tand, och jag som jobbar med utvecklingsrelaterade frågor i Kvinning Fift får ju försöka liksom växla upp i det här och göra mer. När vi certifierade vår förening, HBTQ-certifierade, så var ju målet att starta upp verksamhet för icke-binära och transpersoner. Och där är vi ju inte riktigt i målen. Så det blir nästa steg då, tänker jag, att vi vill landa i det, såklart. Grattis än en gång. Ja, tack snälla. Tack.